Välkomna tillbaka. Nu ska vi fokusera på containerfartygen. Och det är ju så att några av er kommer ju att få möjligheten att jobba på containerfartyg. Även om vi inte har så många under svensk flagg. Vi börjar med vad är en container och varför använder vi det här? Det här är ju en enhet som vi kan fylla med en mängd olika andra produkter där det är väldigt opraktiskt både ur ett effektivitetslogistikflöde men också ur ett skadeperspektiv att lasta varje enhet för sig in i alltså ett antal tv-apparater ska vi bära ombord för hand. Det inser alla att det där är inte särskilt effektivt och det är en stor skaderisk. Så då är det bättre att man redan på från fabriken paketerar de mindre enheterna i en lastenhet som vi sedan effektivt kan hantera ett logistikflöde. I princip så består en container av ett starkt golv och så är det fyra stycken hörn där det finns ett ramverk som är förstärkt. Och sen så finns det då i varje hörn, de åtta hörnen, så finns det liksom en corner pocket. Det är, vad ska man säga på svenska, det är ju ett hörn som ser ut på ett speciellt sätt där du både kan lyfta enheten men du kan också surra enheten i de här hörnen. Sen golvet inuti består av någon form av plywood. Det finns ju då nya, lite mer miljövänliga, man använder bambu som material. En del har också uttag för att kunna hanteras med traditionell gaffeltruck. Att tänka på är att sidorna på en container är tänkt som ett värdeskydd, inte som någon form av styrka. Givetvis så bidrar de till styrkan av containern totalt sett, men det är ett värdeskydd då. Så. Det ni ska känna till bland annat, det är ju måtten på våran standardcontainer. Vi pratar ju lätt 40 och 20 fotar i vardagligt tal. Och det är okej att ha den uppdelningen om jag är en medborgare i samhället. Som sjökapten så ska vi ju kunna containerns mått. Och 40-fotaren, den är 40 fot. Och i millimeter så är den ju, eller om vi kan ta det i meter då, så är den 12,192 meter. Och höjden är 8,6. 8,6, vad är det? Ja, 8 fot och 6 tum då, inches. Och bredden är 8 fot. 2,43 eller 2,44 brukar man säga om man avrundar till två siffror. 30-fotan behöver vi inte prata så mycket om, men det finns ett standardmått där. Men sen är det då 20-fotan som inte är 20-fot då, som vi ska ha med oss. Utan en 20-fot är 19 fot, 11, en kvarts tum inch. Det gör att den är ju då 6,06 med två decimaler, med 6,058 lång då. Och då ser man då att två sådana blir ju inte exakt 12,192 då som 40-fotaren. Så att den är lite mindre så. Och det är ju att två sådana ska få plats men på en 40-fots plats, men ändå ska kunna finnas lite luft emellan så att man kan stuva dem. Höjden är densamma, bredden är densamma. 8,6 på höjden och 8 bred. Tänk nu på det här med 6, att det är ju inte vårt svenska, eller ja, ska man säga, brittiska, nej, det är världens 10-decimalsystem,
Utan det går väl, om inte jag minns helt fel, 12 stycken inches på varje fot. Så där får man 8, 6 är 8,5. Det låter lite konstigt, men så är det. Däremot så kan vi ju då för att öka förståelsen varför vi inte liksom kör allting i container, utan varför vi fortfarande har de här multitransport rorofartygen som jag vill kalla våra biltransportfartyg. Det är ju om vi ser liksom vad är liksom maxvikten, alltså en container kan vi inte lasta särskilt tungt i. Totalt i 40-fotan så når vi upp till 30 ton och 20 ton i en 20-fotare. Det är inte särskilt mycket när vi börjar prata break bulk last. Och det är ju det man kallar liksom NCC-last. Det är ju det vi får på de andra. Non-containerized cargo. Alltså last som beroende på måtten eller hanteringen eller vikten inte kan stoppa sin container. Det är det som kallas projektlast. Container, de har ett equipmentnummer precis som våra andra enheter. För att kunna spåra var har jag mina enheter. Som vi har varit inne på tidigare så mäter man kapaciteten i TEU, 20 foot equivalent units. Så det är ju teoretiskt mått på hur många 20 fots platser jag skulle kunna få plats ombord. Då tar man inte hänsyn till stabilitet, lastrotation, hamnrotation och så vidare, utan det är bara ett rent teoretiskt mått på kapacitet. Solas sätter restriktioner här att jag måste från bryggan måste jag ha en viss sikt förut, så det kan inte lasta så högt. Det är därför man gärna vill lägga bygget ganska långt fram på de här fartygen för att sen kunna stapla aktor om till full höjd. Det här är ett sätt att definiera, att visa en kapacitetsbild för ett containerfartyg. Allmän data om fartyget. Hur många containrar de får plats i respektive underrum, alltså i lastrummen. Och de här olika lager, tiers, vi kommer komma in på det sen. Och sen på däck då. Hur mycket jag kan lasta på däck i de olika lagen då. 20 fot, 40 fot och sedan så om jag har någon sån här oversize-platser. Det finns några förlängda container som är lite större än standardmåtten som passar på vissa platser. Och så har jag någon form av total kapacitet för fartyget. Och det här är ju grunden i någon form av lastplanering av containerfartygen sen. Vad säger då Sola som sikten från bryggan? Ja, det här gäller ju alla fartyg. Containerfartygen och projektlastfartygen är ju ofta de som möts av den här utmaningen. För att där kan ju lasten begränsa sikten och inte fartygskonstruktionen. The sea surface from the conning position ska inte täckas med mer än 2 fartygslängder eller 500 meter. Och vilken som nu är minst. Och för de här containerfartygen som är 300 meter så är ju 500 begränsning. Med fartyg under 250 meter så blir det 2 gånger fartygslängden. Framför bogen och 10 grader på respektive sida. Det är ju, om vi kopplar det här bakåt till kollreg, så är det ju för att kunna se fartyg helt enkelt där framme och inte bara lita på sin radar. Och det här är ju en schematisk bild av precis det jag förklarar. Det är där jag ska kunna se det, vattenytan. Det är ändå 500 meter där trafik och andra fartyg försvinner från min siktområde. Om jag tittar på fartyget
från kapacitetsplan så tittar jag liksom alltid från aktern, styrbord och barbord. Och jag har lite olika sätt att triangulera var någonstans står min last. Om jag tittar akter ifrån så har jag rader på styrbordssida och sen så har jag rader på barbordssida. Styrbordssida är udda nummer. Man börjar med 1 på styrbordssida, sen kommer 2 på barbordssida, 3, 4 och så vidare. Så de går ut på respektive sida. Det är ju liksom hur det står i tvärskeppsled. Jag har höjdled. Det pratar vi om tiers. Och då har jag längst ner i underrummet. Då har jag liksom från 0-2 och sen så har jag jämna nummer upp. Och sen så har jag ett hopp. Och sen så börjar jag då på väderdäckslasten på ett mycket högre nummer. Och fortfarande jämna nummer. Och på så sätt så kan jag ju redan i identifikationsnumret av var containerplatsen är se om det är väderdäckslast eller lastrumsdäck då. Så då har jag en benämning på fartyget vilken rad det står. Styrbord, babord och vad det står i höjdled i fartyget. Och sen när jag ser fartyget från sidan, då börjar man räkna förifrån. Och då är det ju de här base, alltså planeringarna för i långskeppsled, var fartyget står. Och om jag har ett base som startar på ett udda nummer så är det en plats som är tänkt för 20-fotare. Och är det en B som har ett nummer på jämnt så är det en 40-fotare. Så genom att se om det är ett udda eller jämnt nummer på B-placeringen så kan jag också se om jag har en 20-fots eller en 40-fots container på plats där. Och det här ska ni känna igen. Ni ska alltså utifrån stuvplaceringen på fartyget kunna berätta om det var någonstans det står. Här är en annan bild där raden som ni säkert förstår så är det ju liksom vilken rad det står i tvärskeppsled. Tier, det är höjdled och B, det är ju antal liksom rad i långskeppsled sett förifrån då. Så har den här mentala bilden. Row, tier, bay. De här markeringarna finns ju ombord också. I det här fallet så är det ju då raden som är uppmärkt och här står 0,8. Vad vet vi om det? Jo, då vet vi att det är barbordssida som den här markeringen är och där ser vi ju att även i lastrummet så finns det cell guidance. Det finns skenor som containern glider längs med ner för att göra det snabbare och enklare och säkrare att stuva containerna i underrummet och även en del av lastsäkringen. Exempel. Då har vi den blå containern som står, ja det är en 20 fots så att det måste ju vara det udda numret, alltså 53. Den står i rad 12 och på tier 12. Nej, nu sa jag fel. Vi börjar med den röda som står. Vi börjar med den röda 20-fots container som står i 53an för att det är en 20-fots och den står i rad 12 och tier 12. Sen tar vi den blåa då och där har vi en 40-fotare.
Och det vet vi genom att den står på 54 då. Det jämna numret i B. Den står i rad 7 och den står på höjden eller tier 88. Alltså i det här fallet det fjärde höjdlagret ovanför lastluckorna. Och sen så till sist så har vi den gröna. Då har vi B 55. Här har vi alltså inte någon möjlighet att köra någon 40-fotare utan kan vi bara köra 20-fotare. Den står i rad 11, står åt styrbord. Och den står på tier 84, vilket i det här fallet är liksom andra lagret ovanför lastluckan. Så bay, row, tier. Känns ganska naturligt. Vill man leka med det här, vi kommer inte ha det som övningsuppgift, så finns det ett onlineprogramvara, Simple Store. Man kan skapa ett testkonto under en viss tid och så kan man skapa last och så kan man träna på att lastplanera ett fartyg. När vi ska säkra lasten, container, så har vi lite olika saker som vi använder. Utrustning för att det ska gå snabbt och smidigt och ni ska känna till den här utrustningen och kunna vad det är. Kommer på duggan. Det första så har vi ju utrustning ombord. Vi har cell guides och sen så har vi ju en liksom en vägledning där jag sätter ner containern och det är ju för att det ska gå enkelt, snabbt och få ner containern här. Så den är ju liksom som en instyrning av containern när den kommer ovanför containerkranen. Det säkrar ju även lasten lite grann för att röra sig i sidled när den står nere i lastrummet. När jag ska bygga ihop de här till ett paket, för det är det som är målet, att containrarna ska ses som ett paket, då har jag lite olika utrustning. Ja, och de fungerar och har lite olika syfte. Om vi börjar med stack and cones så är det ju bara någonting som går ner i containern under och sticker upp i containern som kommer ovanför. Det här förhindrar ju rörelse i sidled och längsled. De kan alltså inte glida ifrån varandra. De här två containern som de bygger ihop som ett paket då. Jag har twist lock. Som på samma sätt som stack and cone, den går ner i containern under och sedan så vrider jag den konen som går upp i containern som ställs ovanpå. Och den låser då även från att de ska glida isär i höjdled. Helt enkelt. Och sen så har jag brygga. Det är helt enkelt för att binda ihop två stycken hörn på två container som står bredvid varandra som här uppe. Så sätter jag en bridge där så håller jag ihop de två containerna så att inte de kan glida isär. Och sen kan jag komplettera med vajersurning och vantskruv för att hålla ner hela paketet till fartyget då på olika nivåer. Men ni ska känna till stack and cone, twist lock och interconnection bridge. Både vad de används till och hur de ser ut till och namnen. På däck så använder jag en kombination av det här. Och där jag inte har cell guide så får jag jobba ännu mer med wires och vantskruvar för att hålla ner det här. Och här finns ju framtaget Cargo Securing Manual för alla fartyg då. Så att titta i manualen för fartyget och se hur det ska se ut. Exempel på container- och lasthanteringsbilder. Där har vi ju först en reach tracker. Det är ju att använda i terminalen. Sen så har vi ju en terminalkran. Man kör containern till lastkranen som lyfter upp den. Och sen så lyfter det ombord då. Det finns ju
andra typer, det här är ju någon form av multimedal terminal skulle jag gissa. Så att här kan man då lyfta av från till exempel tåg då med någon form av gantrykranar. Här har vi ju då istället för en reach stacker så har vi en truck med container gaffel om man säger så. Då har vi ok ut till fartyget. Och då är det ju de här hörnen här där man sticker ner och sen så låser den då så att den kan lyfta då. Lift on, lift off. Och här verkar vara att man kan ta en 40-fotare eller kan man ta två 20-fotare samtidigt med den här utrustningen. Och sen så placeras lasten ombord. Det finns ju då de här special som jag sa som var lite grann större. Här är ju ett exempel på en 45-fots container då. Och då finns det vissa platser ombord där det finns lite extra utrymme då. De har ju då den vanliga 40-fots måttet med den förstärkningen. Men sen så har de en påbyggnad med 5 fot då, utanpå. Så den har ju då corner där de ska vara för att passa in nästa då under. Så de har liksom fler hörn om man säger så. Det finns förberedda för kylcontainer eller enheter som behöver ström. De är ju då byggda för att kunna kopplas med ström och de är ju då skyddade. De har ett aggregat som är känsligt och så får man vara lite extra varsam med det. En del fartyg har vad man kallar yttre positioner och det kan vara till exempel på det här fartyget som är ett konvojfartyg där man bredvid bildäcken då har byggt i casingen längst ut platser för container. Det här är Tampa, ett gammalt hederligt fartyg. Det var allt för container. Tack så mycket.